Nej. Det är så här för han också. Han har sagt att NBA är med. Va? Jag gör hockey. Golden State? Nej. Är du seriös? Ingen likers? Nej. Likers? Har du gått upp eller? Nej, jag har gått ner. Du har gått ner? Det är tillräckligt. Folk har sagt att jag har gått ner. Nej, men! KB! Läget? Ska vi se? Bra. Bra, vi har klarat läkarundersökning, allt är klart. Nu är det bara att signera. Nu ska vi få in de här papperna till förbundet idag. Så kommer säkert Magnus bli spelklar senast, ja, innan fönstret, inga problem. Måndag skulle jag tro att det är. Men skriver vi på nu så hinner vi fixa att börja resan idag. Bra, vi har gått till förbundet. Där är ditt spelaravtal. Perfekt. Trevligt gubben. Tack. Välkommen. Tack. Hörru, vi har en grej här bara. Så du har ju varit tjatigt. Det här är ju viktigt för dig. Slipper vi göra ett nytt nummer så här. Eriksson, va? Perfekt alltså. Den har hängt kvar. Ja, och förra gången fick vi göra 77, men det är inget bra att göra det. Utan nu har vi hållit den här tröjan hela året för dig. Nummer 7, Eriksson. Jävligt välkommen. Tack så mycket. Tack. Och så kan du ta armarna bakom. Och kolla här. Då tänkte jag så. Ingen straffskytt längre. Nu vet jag att Ulven har gjort mycket mål på straffar. Han har aldrig missat en straff i seniorkarriär. Nej. Men då kan ju du kan ju kolla om jag har gjort det. Ja, då har du. Sen kommer jag inte ta den från absolut inte. Men jag har inte heller. 22 straffar rakt i mål. Jag har alltid haft en önskan att komma hem till Djurgården. Vi har haft god dialog, bra snack sen dagen jag lämnade. Alltid haft en önskan och dröm att komma tillbaka. Så att sitta här idag gör mig extremt stolt och lycklig. Så att det är bara kärlek från min sida och väldigt lycklig att vara här. Vilken Magnus Eriksson är det som återvänder nu till Djurgården? I stort sett samma. En hungrig som vill nå framgång. Djurgården har lyckats väldigt bra utan mig. 2 titlar sedan jag lämnade, så att det hade varit fint att kanske kunna ta en tillsammans. Det är här jag känner mig hemma och det är här jag vill vinna titlar. Så det känns som att vi kan fortsätta göra det här tillsammans. Hur mycket koll har du haft på Djurgården den här tiden? Hur mycket har stenkoll. Ja, du har kollat på mycket matcher. Alla matcher. jag har varit lite nördig där om man får säga så. Jag kollar allt och kollar inte live av någon anledning, så... Så har jag stängt av mina mobiler för livescore och sånt. Och sen tittar jag matchen i efterhand. Och sen så får man ett FaceTime-samtal av mamma och pappa. Och så säger de att Djurgården vann med 3-0. Och så jag i matchminut 5. Och så var det kört. Så att, jag har följt allt. Det är en bra grupp jag kommer till. Bra fotbollsspelare. Och sammanhållning verkar inte vara något fel på heller. Så jag hoppas jag kan komma dit och bidra ännu mer. Det kan vi nog lita på att du gör. Fotbollsspelare i alla fall. Aha. Jag var inte så bra. Jag var inte så bra.
kroppen är bra när vi börjar liksom hämta ut. Det rätt när vi gör det så känns det som att vi får betalt. Det är bara att fortsätta med vändningsspelet och ta de löpningarna. Även om det inte är så kul med att få bollen så fortsätter göra det så kommer bollen. Ha lite mer tålamod ibland och då kommer det till slut. Men vi kan bli bättre i omställningarna tycker jag. Alltså offensivt och första läget. Omställningarna defensivt, alltså i uppställd spel. Vi gör jävligt bra som ni säger och så går bollen förbi en 4-5 man. Och de 4-5 mannen ställer sig och tittar sen när vi vinner bollen här nere på mittfält eller backlinjen. Vi måste ställa om så vi tar de här nickarna och det som kommer ut. Kan ni inte stå och titta så här? Jag vet att ni är trötta, du vet att det är jobbigt. Vi måste springa när bollen är i luften eller på marken när den passerar. Hem, dubbla, ta bollen. Samtliga, inklusive tränarna, skiter i domar nu. Nu koncentrerar vi oss bara på vad vi ska göra. Vi har honom i hörnet så vi får bara skita om vi gör något mer. Utan nu går vi ut och fokuserar på att vinna den här matchen. Ska vi straffa Blåvitt, inte domarna, utan hur jävla ska vi köra? Samla ihop, gubbar, det är tajt. Jävla stolthet, jävla kör. Kom igen, gubbar. Bra snack, gubbar. Kom igen, gubbar. Kom igen nu! Ge oss aldrig! Ge oss aldrig! Han var ju lilla. Han var ju lilla. Vad händer? Vi måste kunna stänga fucking matchen. Ja, det känns för jävligt faktiskt. Jag är sjukt irriterad över att vi släpper in 2-2. Det är för dåligt helt enkelt. Först på plats alltså. Läget? Läget. Ja. Bra. Välkommen. Tack. Läget? Bra. Samma. Läget? Bra. Bra. Hur bra är din plats nu då? Ja, den blev mycket bättre helt plötsligt. Men jag har grymma grannar sedan tidigare också. Jag är Berka och Kulan. Det är inte fyskan. Men med Mange så blir det ju femstjärnigt. Eller ska du hålla våra sömning då? Så kul att se. Ser du man? 5 minuter upp till det. Det är bra. Du kommer när jag känner för det. Jag har sett Karlis och surra lite. Mike är igång igen. Ja, men timme kanske.
kör trekvartbyxorna som jag kör med vanliga på sen. Ja. Världens längsta ben. Fem byxor här, vi kommer in på en. Alla har den, va? Alla har den. Jo. Upp med den, nu kvar till. Jag har styrka nu bara. Nej! Vem kliver in? Varför blir den så stor för? Sådå. Verka! Vad fan är det för touchpeko? Åh, slass! Är det bra? Ja, det är lugnt. Aj, aj, aj. Mange. Bajo! Nej. Aj! Nej! Åh! Åh! Där hoppade jag på allting. S! Ja, Mange, du har kommit tillbaka till Kaknäs. Hur var det att träffa killarna? Fantastiskt. Lite så här... Man kan inte riktigt smälta in den. Första dagen, det är mycket nytt och så att det känns fortfarande som ett slags studiebesök. Men det känns ju bra att man vet att man ska vara här i 3,5 år till. Så. Skönt att träffa grabbarna, kul att vara ute på plan och spela lite. Mm. Ja, men det är en jättebra värvning, både fotbollsplan och i omklädningsrummet och sådär runt omkring. Det är många som känner Mange här så att, och alla vet ju vad han är för kille och sådär. Så det är en bra kille som sprider mycket energi och glädje och sådär. Så att, jättebra, man vet alltid att han ger 100% liksom. Så att, det är skitbra. Ja, det är kul att ha han här. Vi spelade ihop i Malmö för rätt många år sedan nu. Men vi hade en fin tid där och det är en härlig människa att ha i omklädningsrummet. Utanför plan kommer han bidra med mycket glädje och mycket skoj. Liksom. Han är en härlig person. Sen på plan är han en arbetsmyra som jobbar sjukt hårt. Så att det kommer vi verkligen ha nytta av. Ja, Pierre, en stor match på söndag. Det är första med publik den här säsongen. Ja, det ska bli riktigt kul och förhoppningsvis många supportrar som är förväntansfulla och får kolla på fotboll igen. Så att det är ju grymt att lag får bjuda in publik igen. Så det ser fram emot. Men ändå bara 50 personer. Ja, men det är ju mer än noll i alla fall. Så att varje framsteg är bra framsteg. Så att, ja, sakta men säkert. Och publiken kommer dit att få se ett formstarkt Djurgården. Ja, det känns så. Bra senast hemma, Rosengård 0-0 och sen så en stark bortavinst mot Kristianstad med 1-0. Så att, och egentligen utan att göra, i alla fall mot Kristianstad, en perfekt prestation. Utan det känns som att det finns mer att ta av och det känns skönt. Ja, mot Kristianstad så skulle det kunna blivit lite fler mål framåt. Ja, vi är väl fortfarande det att vi har lite svårt med effektiviteten, men nu... Senast två har vi spikat igen i alla fall, så att, då har det räckt med ett nu senast i alla fall. Så vi får väl hoppas att vi kan göra mer än ett mål den här matchen. Och vad är det som gör då att försvarsspelet fungerar så pass bra nu? Många faktorer såklart, men det känns som att vi är väldigt solida, kompakta. Vi har pratat mycket om kommunikationen, att vi ska bli mycket snabbare på att anpassa oss. Om motståndarna gör små förändringar och sådana delar i matchen. Så att, det är många faktorer, men framförallt att vi spelat ihop längre och längre nu. Och sen har vi varit ganska bra i defensiven egentligen. Kristianstad gjorde 3 på stadion, sen Göteborg 2. Sen så har det egentligen varit ett mål som vi har släppt in hela tiden. Så att, defensiven funkar ganska bra hela tiden, men nu verkligen klaffat sista 2 matcherna. Hur jobbar ni då för att få fart på offensiven? Ja, men det får man ju lägga ner tid i träning. Liksom. Försöka få in en känsla att få göra mål och trycka dit bollar och så mycket som möjligt. Sen så handlar det väl mot Kristianstad så kom det 3 utan att vi skapade så himla mycket. Så att förhoppningsvis så kan vi väl, när vi nu skapar lägen, bli ännu bättre på att sätta dit dem också. Rätt tufft matchschema nu också för er. Ja, nu är Piteå nu och sen Rosengård i Göteborg innan det blir lite landslagsuppehåll. Så att, vi hoppas ju ta full pott nu hemma och sen så ta så mycket vi kan från Rosengård i Göteborg och ställa till det i guldstriden där för dem. Och få andrum neråt. Verkligen, det hade varit skönt. Men om vi jobbar som de senaste matcherna så kommer vi få det. Det gäller bara att göra jobbet hela vägen in.
Hur stor skillnad märker ni då på känslan här i gruppen när ni har tagit nu en del viktiga poäng på slutet? Ja, men känslan i gruppen har varit ganska bra hela tiden. Det är ju självklart har varit frustrerande att inte kunna liksom göra mål, och när man släpper in ett mål på vissa feldömda straffar som vi tycker då, så blir det ju såklart frustrerande när vi skapar så pass mycket i vissa matcher som vi gör. Men rent känslan här på träningsplanen har varit bra hela vägen, så att de har hållit det uppe och vi tränare har försökt hålla det uppe så bra vi kan liksom, och det förhoppningsvis börjar ge resultat nu. Där. Ja, Astrid, hur är läget med dig? Jag mår bra men ändå inte bra. Det är tråkigt. Men ändå känns det bra att få avsluta på ett fint sätt. Jag kom och hade ett mål och det målet uppfylldes. Trots svåra hinder på vägen så i det stora hela så är jag nöjd utifrån hur allting har sett ut. Allt från det personliga och små skador och allt vad det nu har varit. Men i det stora hela så har 1,5 år känts som 10 år. Det känns som att människorna runt omkring har varit fantastiska. Allt från på Kaknäs, i styrelsen, i kansliet, filmteam, ni. Så att det är väl där man är lite ledsen. Den vardagen kommer inte vara detsamma liksom. Så att där är jag, ja, där de har varit lite emotionell. Tråkigt. Hur är suget efter fotboll nu då? Nu är den stor. Det är den. Det var jobbigt ett tag, det var det. Men det känns som att jag fick tid att reflektera, jag fick tid att jobba med mig själv. Gå igenom de små skavanker som jag har haft. Nu så är jag frisk och mår bättre än vad jag gjort på väldigt, väldigt länge. Så jag tror det kommer bli bra. Sen får vi se vart jag hamnar. Men i framtiden så vet man aldrig vad som händer. Man kanske, de säger att man möts 2 gånger i livet. Så att vi får väl hoppas på det.